Wow, Marisol, att få åka till Köpenhamn. Det är hennes stad. Jag trodde att jag kanske skulle känna mig fri. Det är så starka krafter, du kan inte göra något emot det. Jag har inte valt det heller. En självbiografisk roman som heter Q, där jag beskriver min transidentitet. Det var inte så kul att läsa. Nu när vi ändå har byggt upp liksom en familj. Jag ville vara hon. Det gick som en ljusblixt genom mig. Jag klövs i två delar. Jag fattar väl direkt att du skriver som det. När jag får på mig brösten så förstår jag verkligen vem jag är. Men du har aldrig knullat mig. Det kommer hellre att hända. Varför då? Sexualiteten har blivit starkare som kvinna. Du är hon och hon gör så här. Så visst finns det ju en skillnad då att du refererar till dig själv som olika personer. Mm. Det är ju väldigt svårt. Du är ju väl en. Det finns inga ord. Det går bara att skrika. Att Gud inte finns.